Ja jisses hörni, en sak idag eh, skulle lätt kunna gräva ner sig i elände om hur inte bara Notre Dame i Paris brinner utan också hur det verkar brinna i skallen på många debattörer runt upphovsrättsdirektivet som nu är färdigbeslutat. Det blir så här, vi får den här, det här copyrightdirektivet med paragraf 11 och 13, det kommer att trilla på plats. Um, så för stunden ska jag sluta tjata om det. Utan istället ska jag hänvisa dig till, till exempel Fredrik Strömberg, som på Twitter igår la upp en tråd om vilka problem vi redan idag har med material som man försöker göra fritt tillgängligt. Där man alltså försöker avsäga sig rättigheterna men hur det ändå, likförbannat är så att någon annan går in och klämar rättigheter till ditt material som du har försökt lägga upp fritt och hur det är, har sönder hela den här kedjan av, av upphovsrättsfunktioner. Det, det här kommer bara bli värre. Eller gå in och titta på, du kan gå till Variety till exempel, eh, online-magasinet. Eller du kan bara söka på stars med z och torrent-freak, så ska du se en, en bizarr historia om hur en journalistisk produkt försöker posta en länk på Twitter där ett företag känner sig lite så sura på det och, och, och lägger en sån här take down-notice och hur sen alla andra som försöker skriva om det här också blir drabbade av det här. Det är en fullständigt Kafkalik situation där vi inte ens kan diskutera liksom grunderna för hur saker och ting ska fungera på nätet. Och det här kommer bara att bli värre. Så att alla där ute som försöker säga att det här är en storm i ett vattenglas, well fuck you. Så, då har vi det on file. Istället så tänkte jag prata om någonting mycket roligare och trevligare då. För att Paul G. Allen, som en gång i tiden var med och startade eh, Microsoft. Eh, han dog tyvärr nyligen. Eh, men innan han dog så hann han runt 2010 så där, startade igång ett projekt som man kallade för Strato Launch. Och det handlade om att bygga ett gig gigantiskt flygplan med en väldig lastkapacitet som skulle kunna se till att man fick upp raketer, kan vi väl kalla dem för då, rymdraketer, den översta nivån. Alltså upp till stratosfären ungefär för att de sen ska kunna ta av därifrån, vidare utåt rymden istället för att behöva starta från jorden. Och inledningsvis var till exempel SpaceX med på det här projektet. De hoppade av och satsade istället på sina egna raketer med Falcon Heavy, som för övrigt, grattis, lyfte alldeles nyligen här. Lyckad uppskjutning. Men i alla fall, Stratolaunch Launch har alltså varit ett väldigt långt projekt. Och nu har de gjort sin första riktiga provflygning i helgen. Eh, och det gick jättebra. Man var uppe i två och en halv timme, man var på, jag tror som mest 17 000 fot. Eh, gjorde ett antal manövrar, allting verkade funka som clockwork. Ni måste gå in och titta på de här filmerna för det är en helt bisarr skapelse. Den är alltså som en katamaran fast ett flygplan. Där är i princip två kompletta 747-kroppar. Där är sex motorer som också är 747-motorer. Man har alltså köpt in tre stycken begagnade 747 och strippat dem och, och i princip byggt ihop dem. Då, i, en, i en fantastisk skapelse. Tanken är då att mellan de här två flygkropparna så är det ett utrymme där du ska hänga en, en raket då, som kan väga upp mot 250 ton. Så det är en rejäl lyftkapacitet. Och för att åstadkomma det här då, så har det här planet en enorm vingbredd. Och det är det jag nästan tycker är det mest fascinerande. Så här, har du stått på marken någon gång och tittat upp på en 747 så alltså vet du hur stor den är. Den har ett, ett vingspann på 68,5 meter. Det finns lite olika konfigurationer men vi kan säga 68,5 meter. Sen har du Airbus som brukar räknas som världens största nu flygande kommersiella farkost. Den har ett vingspann på 80 meter. Och när den när du har maxbelastning på vingarna där så flexar de fyra meter ute i kanterna. Alltså, 80 meter vingspann, flex fyra meter. Sen har vi ett antal eh, militära farkoster och sådär. Och, och vi har den här gamla klassikern The Spruce Goose, ni vet Howard Hughes, som vi har sett i så många filmer. Som lyckades kämpa sig upp liksom 15 meter eller vad det nu var och sen ner igen. Den flög aldrig mer. Eh, 97,5 meter var vingspannet på den. Och Stratolaunchern har alltså ett vingspann på 117,3 meter. Det gör att den kan naturligtvis inte användas på kommersiella flygplatser utan den får ju starta och landa i Muharrem. Alltså det finns ett antal flygplatser som, som klarar det här planet. Så det kommer aldrig att gå i någon slags kommersiell trafik. Utan det är speciellt inriktat på att lyfta upp raketer i stratosfären. Men 117,3 meter. och du vet en stor fotbollsplan som vi har i elitfotbollsmatcher har en längd på ungefär 105 meter. Så nästa gång du är på en fotbollsmatch, tänk dig ett flygplan som har ett vingspann som då sträcker sig en bra bit ut på ståplatsläktarna också. Det här är magiskt, jag tycker det är jättehäftigt, jag ser fram emot vad det här planet kan göra framöver. Jag hoppas verkligen att man kommer fortsätta hålla i det här projektet. Och att det här kan bli den boosten som vi behöver för att verkligen få kostnadseffektivitet i våra i våra rymdäventyr. Så, gå in, och, äh, gå in och, och googla på Fredrik Strömberg Twitter, bli lite ledsen. Googla på stars med Z och torrent freak, bli lite ledsen. Och sen så går du till YouTube och så skriver du in Stratolaunch launch och så tittar du på de här bilderna på den här flygplanet och så blir du jättelycklig sätt äh, Sött och salt. Så som internet är. Äh, det här var en sak idag med mig och Joakim Jordenberg, Det kommer en ny imorgon.